Hej hej Freedom Friends! Välkomna tillbaka! Det kommer förmodligen bli så att jag ändrar formatet något på mina videor och kör lite mer live. Eftersom det mesta av mitt arbete som jag gör kring alla de här sakerna gör jag offline, det vill säga med människor i det verkliga livet, med grupper, med kontakter och så vidare och så vidare. Så det mesta av det som jag sysslar med sker alltså utanför kameran. Plus att jag har jobbat med en annan grej med ett gäng andra människor. Det kommer lite nyheter kring det. Ganska bra nyhet och jag behöver bara få någon vecka på mig att det sista ska sättas på plats kring det praktiska och sen så kör jag igång det också. Alltså allting som jag vill ska hända händer alltid utan undantag, men det sker inte alltid när jag vill att det ska hända. Och där i ligger mitt dilemma. Jag är alldeles för otålig. Ja. På tal om otålig så ser jag att eh, det finns ett gäng beställningar på signerade böcker. Eh, men jag kan säga att det här är eh, den sista i lagret nu och eh, det är helt slut. Så jag väntar på en hel ny låda från tryckeriet och eh, det kommer alltså ta några extra dagar för de som har beställt en egen signerad variant. Jag väntar på tryckeriet och den kommer skickas ut så snabbt som möjligt så fort jag har fått hem dem och signerat dem och så vidare. Så ha lite tålamod. Uh, Hittills har jag delat en massa ja, till mellan de här videorna. Så ni som följer mig på Instagram och på Twitter vet att det är alltid där jag delar mest på daglig basis. Och följer du inte mig på Twitter eller Instagram, gör det, det är där jag delar mest. Instagram kan du inte dela vidare mina grejer. En av de här grejerna som jag tänkte berätta om är att på Twitter kommer jag dela mer videor och mer långa texter och så vidare. Så jag håller på att testa Twitters sån här Blue checkmark för att se om det är ett format som jag kommer ut mer med. Hittills har jag inte blivit begränsad på något sätt på Twitter. Man kan säga någonting helt annat om Youtube. Vi ska gå in på det i en annan video för att Youtube har ändrat sina villkor och sina. Vad man får säga och inte säga ännu mer nu. Det är spännande. Mm. När man tror att det, att vi håller på att komma över den här biten så försöker de dra åt snaran ännu mer, vilket är. retarded. Men nog om det. Idag ska vi prata om någonting som är väldigt close to home. Kan man säga. och eh, som sker i allt snabbare takt. Har du hört talas om Viable Cities? Det är inte riktigt samma sak som C40 städer eller C40 cities eller 15 minute cities. Du ser egentligen i grund och botten är alla de här samma sak. Men det kommer nya koncept och nya varianter. Så att nu när alla vet vad en 15 minuters stad är och inte är positivt inställda till det. Om du inte har sett min video om 15 minuters staden Oxford i England ännu så gör det för att där har människorna verkligen sagt tack men nej tack och protesterar högljutt om det. Det är dags att vi protesterar ut också. Hittills har vi inte kunnat protestera ut för att ingenting praktiskt har hänt. Det har inte hänt någonting konkret som vi faktiskt kan slåss mot. Men nu gör det det. Här är något som heter Viable Cities. Viable Cities är ett strategiskt innovationsprogram med fokus på omställningen till klimatneutrala och hållbara städer. Kom ihåg att det här med klimatneutralt, det är ju Enligt många, kanske till och med mig själv, den nya sortens lockdown. Om du har hört talas om att det kommer en ny covid-variant och sådana här saker nu så vet du att många människor säger återigen tack men nej tack. Alla borde veta bättre vid det här laget. Folk vill inte gå med på det. Folk vill inte på sig munskydd. Folk tänker inte acceptera några lockdowns och så vidare. Så många som gick med på det förra gången kommer alltså inte att gå med på det den här gången. Hela meningen är total kontroll och för att få det så måste de först kontrollera människor, annars går det inte. I vilket fall? En liten. Ett litet sidosteg där så är klimatet det som verkar få med sig mest människor nu. Så klimatskrämsel klima klimat, alla ord jag inte får använda är det som kommer att användas mest nu för att pusha ut de här sakerna. Det är otroligt hur mycket människor kan göra för att begränsa sig själva och göra sig själva till någon sorts slavar. När man tror att man gör en bra sak. Både bra och dåligt. Klimatneutrala städer 2030. 2030? Det vet vi var det kommer ifrån. Det kommer från Agenda 2030 United Nations med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Det tror jag inte. Hittills har det bara blivit sämre och sämre. Vad tror du? Vibel Cities arbete sker i nära samspel med den europeiska mobiliseringen kring Mission Climate Neutral and Smart Cities 2030. Så där har vi det. Smarta städer. Det här är alltså en gren av det här med smarta städer, en, en fas, en del av det till det slutliga som kallas för en smart stad. Och det är alltså någonting som vi inte vill ha för att en smart stad är, är någonting som beskrivs som klimatneutralt och bra för alla djur och barn och människor och luften. Ditten och datten. Men det som det innebär är en extrem grad av övervakning och där där man förmodligen kommer införa CBDC och digital valuta och sådana här saker. Så att en, en stad du inte kan lämna när du vill, där du inte har någon frihet och inte äger någonting. Det här vet vi redan vad det leder till. Om du är helt ny här och inte vet vad det här leder till så föreslår jag att du kollar på några av mina tidigare videor. Någonting som jag också har på gång det är att göra lite en video för nyvakna, nybörjare, vad man vill kalla sig eller kalla det här. När man precis kommer in i den här världen av att förstå att någonting står inte rätt till och jag vill veta mer. Jag ska göra mitt bästa för att ge dig olika bilder av vad olika människor har så att du själv kan bilda dig en uppfattning och så att du själv går in i resan där du börjar leta själv. För det är det viktigaste. Programmets tidsram. Det här är för Viable Cities är 2017 2030 och genomförs med stöd i en samlad satsning av Vinnova, Energimyndigheten och Formas, där Energimyndigheten är huvudansvarig. KTH är värdorganisation för Viable Cities. Så det är alltså en stad som ska. Det är flera olika städer, 23 stycken hittills. Skrämmande nog som ska nå ett gäng nationella miljö och klimatmål. Notera att här står ingenting konkret om vad det innebär. Det står ingenting om hur ditt liv påverkas, hur du ska leva i den här staden. Det står ingenting om vad som, eh, vad som ska införas, vad som ska tas bort. Det står ingenting sånt. Här står bara en massa mundigare ordbajseri om eh, hur bra det är och vilka mål man, mål man ska uppnå för klimatet och så att alla får det jättebra. Där tillhör de globala hållbarhetsmålen Agenda 2030 och Parisavtalet. Det har vi också pratat om i en tidigare video och kommer gå tillbaka till flera gånger så ofta som det krävs. Så här kan vi se deras vision och mission kring detta. Syftet är att skapa en transformativ systemförändring utifrån missionen Klimatneutrala städer 2030 med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Det innebär att städers klimatomställning ska ske utifrån ett brett perspektiv där social, ekologisk och ekonomisk hållbarhet samtidigt beaktas. Du ser. Vad betyder det här? När du läser någonting? Ett hett tips. Vad vill de säga? Vad innebär det här för mig? Vad innebär det här för samhället? Vad betyder detta rent konkret? Vad behöver du förändra för att det här ska uppnås? Ställ alltid den frågan för att när någonting låter för bra för att vara sant, då är det för att det alltid är det. Den bästa läxan min far har lärt mig i mitt liv och det är så som jag håller mig kritisk till allting. När någonting låter skitbra och alldeles för bra för att vara sant, då är det alldeles för bra för att vara sant och är därmed inte sant. Funkar varje gång. Detta är i linje med de globala hållbarhetsmålen i FNs Agenda 2030. Som är en utgångspunkt för många svenska städers klimat och hållbarhetsarbete. Agenda 2030 kan betraktas som en genomförande plan för Parisavtalets åtaganden om klimatomställning. Ligger också i linje med de svenska miljömålen och det klimatpolitiska ramverket med inga nettoutsläpp av växthusgaser. Ja, klimatneutralt till 2050. Alltså hela EU klimatneutralt till 2050. Förstår du vad det innebär för omställning i ett samhälle och i ditt liv för att de ska uppnå några mål som de själva har hittat på? Fundera på det. För här står det ingenting. Och det är det jag vill gå till botten med. Här finns lite mer att läsa. Jag föreslår att du gör det. Hela eh, sajten. Du kan gå in på viablecities.se. De har också. Jag följer deras Instagram för att se vad de hittar på och så vidare. Du ska få se lite mer om vad de hittar på. Var med och forma klimatomställningen i EU. Det europeiska DUT partnerskap som Viable Cities medverkar i. Så det är alltså en, ett till arbete som tillhör den här Agenda 2030 klimatomställningsplanen som Viable Cities också medverkar i. Söker nu deltagare från svenska städer till tre tematiska City Panels som kommer att handla om energipositiva stadsdelar. PED, Alltså. Titta, nu kommer vi till detta som kommer att handla om energipositiva stadsdelar. En annan om cirkulär ekonomi och den tredje om 15 minuters städer. Så när du pratar om viable cities och du säger 15 minuters städer kommer bla bla. Då kommer du bli att. Då kommer du bli fact för att då kommer det stå att viable cities är inte samma sak som 15 minuter städer. Viable cities är bara jada jada. Men allting handlar om retorik. Allting handlar om hur man uttrycker sig för att någonting ska anses vara sanning eller någonting ska factcheckas och så vidare. Så det är viktigt att du förstår hela sammanhanget. Dela inte någonting och bara börja skrika 15 minuter städer bla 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 och nu kommer vi vara inlåsta och allting är. För att du kommer att bli factcheckad så är det viktigt att lägga den tiden för att förstå hur allting hänger ihop. Det är alltså olika olika saker. Jag håller med om att det är samma sak, för vi vet ju hur det hänger ihop. Men när någon som är ny i detta ska förstå så är det viktigt att veta hur det hänger ihop och att man inte säger att det är samma sak för att det är olika projekt. Men allting leder till samma sak så att du kan visa upp det. De här olika panelerna ska handla om. Alltså, energipositiva stadsdelar, cirkulär ekonomi och den tredje om 15 minuter städer. Cirkulär ekonomi är väldigt intressant. Det här är också något som har pratats jättemycket om i World Economic Forum. Cirkulär ekonomi betyder att eh, man återanvänder saker. Saker eh, lämnas tillbaka till ja, men till exempel klädkedjor då, som om man har köpt en jacka från dem till exempel och inte vill ha den mer. istället för att slänga den skickar man den tillbaka till dem och så vidare och så vidare. Cirkulär ekonomi kan vara en ett jättebra koncept, vilket är det som är meningen att du ska tänka. Men. Om man förstår vad World Economic Forum är ute efter och det här med att du inte ska äga någonting så eftersom du kommer hyra eller låna allting så äger du ingenting och allting går tillbaka till de som äger det hela tiden. Det här är väldigt pytteliten introduktion av vad det menas med detta. Vi ska gå in i det här också. Vad som menas med cirkulär ekonomi enligt Agenda 2030 och World Economic Forum. Så det är de här tre delarna. Den tredje 15 minuter städer. Så so driving urban transitions är ett partnerskap av statliga aktörer från hela Europa inom forskning, utveckling och innovation. Partnerskapet utgår från att Europas städer är grunden för att vi tillsammans ska nå EUs mission om 100 klimatneutrala städer 2030. DUT kompletterar det arbete som sker i EUs missionsplattform. Net Zero Cities. Så, ännu ett begrepp. Ännu ett projekt. Genom att samla medlemsstaternas forsknings och innovationsaktörer till stöd för missionen. Mer ordbajseri. Det här betyder ingenting. Om vi läser mellan raderna. Vad är det det här innebär? Driving Urban Transitions. Vi vet att det handlar om hur man ska minska klimatpåverkan genom att eh, ta bort bilar, genom att göra städer där man stadskärnor och så vidare där man inte får köra så mycket eller köra överhuvudtaget. Vi vet att en 15 minuters stä, stad innebär att allting ska kunna nås med gångavstånd eller cykelavstånd inom 15 minuter och att tanken är att eh, väg, städerna ska ha en eh, ring road runt hela staden med begränsning så att man inte ska lämna sitt distrikt och att man ska kunna komma åt allting man behöver. Och allt det här paketeras in så fint i ord som att det ska vara tillgängligt för alla. Vi ska hjälpa alla oavsett ekonomi att kunna nå alla viktiga saker, det som behövs och så vidare. Alltså, du behöver inte gå någonstans. Du ska helst inte gå någonstans. Nu ska jag visa dig vad dessa viable cities har åstadkommit hittills och vad de sysslar med. De skriver klimatkontrakt med svenska städer. Här har jag öppnat upp Växjö kommuns klimatkontrakt. Kontraktet har 52 sidor. Jag har inte läst alla ännu. Men jag ska ta mig igenom allting. Jag vill bara att du ska veta att det finns för varje stad som är medlem i det här Viable Cities just nu. De går i olika eh, olika block. Så först tar man nio städer och sen efter de första nio städerna där Växjö var med. Växjö, Järfälla, Göteborg, Linköping tror jag det var också. Och några till. Och sen så tar man nästa block av städer. där kommer att vara Kalmar och några andra stycken också. Växjös vision är att vara en fantastisk plats att bo, leva och verka på för våra invånare, företag och besökare idag och i framtiden. De målbilder som beskrivs i Växjös hållbarhetsprogram Hållbara Växjö 2030 visar hur vi närmar oss visionen. För att nå ett klimatneutralt Växjö 2030 består Växjös strategi huvudsakligen av en kombination av hållbar samhällsplanering, större andel förnybar energi, effektivare energianvändning och ett hållbart transportsystem. Den stora snackisen i Växjö är att det är helt omöjligt att köra runt i stan. Parkeringen är dyr. Det är svårt att parkera. Det finns knappt några parkeringsplatser och som en plus att hyrorna för företag är extremt dyra i Växjö city, vilket har resulterat i att det bara är stora kedjor som har råd att befinna sig i Växjö city och, och är där nu. Och många, många små butiker och många företagare har stuckit iväg så det står en massa tomma företagslokaler inne i Växjö stad. Under året har arbetet intensifierats för att utveckla praktiska och forskningsbaserade verktyg och metoder för klimatinvesteringsplaner. Notera att det står ingenting om vad det är för praktiskt som har hänt. De har gjort en prototyp av någonting. Eh, konceptutveckling. Det står fortfarande ingenting om vad det kommer innebära för dig som person eller er som familj. För varje stad finns ett klimatkontrakt och de kan se olika ut. Jag har inte kollat igenom alla, men eh, i detta står det vilka människor som gör vad som vi kan eh, kontakta. Fotgängarplan för Växjö kommun. Det här har jag inte sett tidigare. Gångvänlig kommun för alla. Ja, det här är ju grunden i 15 Minute cities. Planen är att införa bilar eh, som ska åka och eh, hämta människor och dela bilar så som en bilpool och så vidare. Så att du inte ska behöva äga en egen bil. Fotgångar ska ses som ett eget trafikslag. Fotgångarplanen ska vara ett planeringsunderlag för ett transportsystem som är socialt, ekonomiskt och miljömässigt hållbart. Målet är att sätta fokus på fotgängare och göra gångstråken attraktiva så att fler vill röra sig till fots eller kommer att göra för att de kommer att vara tvingade. Här är ett nyhetsbrev från Viable Cities från 2020 och om vi scrollar ner här kommer vi till en väldigt, väldigt intressant sak. För dig som har lite koll på de här sakerna sedan tidigare. Man behöver scrolla ner hela vägen. In the outside world. Club of Rome. Club of Rome. För dig som inte vet så är Club of Rome en sån här tankesmedja eller en organisation som består av en massa stora företagsledare, alltså politiker inom näringsliv och företag och så vidare. Vetenskapsmän, köpta vetenskapsmän förmodligen och så vidare. De har tidigare skrivit en sorts rapport om hållbarhet. De pratar om hållbarhet och hur människor påverkar planeten och har skrivit att eh, vi är för många människor och de har skrivit en rapport om hur eh, hur det vore hållbart att leva med 500 miljoner människor på jorden. Den har fått en massa kritik sedan tidigare, så det är inte bara jag som sitter här och skapar konspirationsteorier. Eh, du kan googla hela den grejen. Så i alla fall Club of Rome är såklart involverade här. De har uppdaterat sin The Planetary Emergency Plan. Eh, det är en ny version. Som inkluderar insikter från. 19 pandemin. Well well well. Du som är insatt vet att eh, den här eh, det här eventet skapades för att kunna starta om ekonomin, för att kunna rasera det gamla systemet och kunna stoppa in ett nytt system. För då har man någonting att skylla på. Då kan man säga att ja, titta, det här fungerar inte längre. Och allt det här uppenbarade sig och visade sig under det här 19 eventet, ordet som jag inte kan använda återigen. Och det står här The Publishers argue that the pandemic has highlighted our vulnerabilities and reinforced the need for urgent action to address the crisis. Wow, det visade upp vilka eh, vilka brister vi har och hur dåligt det funkar och så vidare och så vidare. Men vi vet att det här var ett startskott för den andra fasen. Att kunna starta om saker på ett sätt som eh, ja, tar bort friheter helt enkelt. Om jag får uttrycka mig fritt. Sen har vi C40. Det här har jag pratat om i en tidigare video. C40 städer. C40. 40 mayors from major cities around the world have agreed on priority efforts to achieve sustainable reconstruction after 19. Building back better. Det som funkade så bra. Den gamla fossilen Joe har fått en hel del skit för just detta. The focus is on green jobs, better public transport and 15 minutes cities. Läs mer på c40.org. Här är en introduktion på vad Viable Cities är. De har en egen Youtube-kanal. Jag föreslår att du går in och tittar på de här sakerna. Jag ska visa dig några nyckelpunkter från detta som är <coughs> minst sagt intressanta. Jag heter alltså Åsa Minås och är innovationsstrateg i programledningen för Viable Cities. Eh, jag tänkte börja med det här budskapen ur IPCCs, FNs klimatpanels, rapport som kom den 9 augusti. Jag tror att de flesta av er har noterat det. Läget är mycket allvarligt, står det. Skräckborr, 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 skräckborr. Hela tiden, hela tiden. Vi kommer att uppleva stora klimatförändringar. Vi riskerar att passera 1,5-gradersmålet inom 10-20 år. Kraftiga, snabba utsläppsminskningar behövs nu. Eh, var känner vi igen den här retoriken från? Jep. Klasse, the great. <laughs> Schwaben har sagt tydligt att vi behöver accelerera. Accelerera den här planen. Jag kommer inte ihåg vad han satte för ord på det, men accelerera var väldigt viktigt att man skulle göra. Här ser vi 23 städer i Sverige, över 100 medlemmar. Det finns ett klimatkontrakt som de har skrivit på till 2030. En miljard kronor. ...och nya eh, tekniska lösningar utan vi behöver transformativ systemförändring där vi går på djupet i hur vi förändrar samhället. När vi tittade på de här dokumenten tidigare så sa jag att det är en massa ordbajseri och det går inte att förstå vad det är som kommer att hända på en konkret nivå rent praktiskt vad som ska hända i ditt liv till följd av de här förändringarna. Eh, och här ser vi ju. Här har vi synliga nivåer och osynliga strukturer. De synliga nivåerna, det är det jag upplever att det är det de skriver rapporter om som du får se. Men de osynliga strukturerna, beteenden, styrning och policyer. Det är inte någonting som står på pränt så att du kan se vad det innebär. Vi kraftsamla genom att gå från fragmenterade projekt till ett ekosystem av insatser som drar åt samma håll. Vi har väldigt mycket projektifiering i satsningar, men vi behöver få större helheter som kan hjälpa oss att komma snabbare framåt. Genom hela den här introduktionen så pratar man om hur mycket snabbare det ska gå hur mycket mer aggressivt det ska göras och för att man ska skynda sig och snabbare, snabbare, snabbare. Drastiska ett ord de använder här. Drastisk minskning av växthusgaser krävs. Så från nio som vi startade med år 2019 så har vi sedan i fredags 23 eh, med i satsningen. Totalt representerade dessa 23 ungefär 40 procent av Sveriges befolkning. Om du bor i någon av dessa 23 städer finns det alltså ett skrivet färdigt kontrakt och de kommer du kunna hitta här. Hon kommer berätta om detta. Gå in på den här kanalen. Här kan du ha koll på vad det är som händer. Här berättar hon om klimatkontrakten. När det gäller myndigheterna så har eh, Energimyndigheten, Minova, Formas och Tillväxtverket åtagit sig att se över lagar och regler för att underlätta kommunerna, för kommunerna att gå för i klimatomställningen. De finns tillgängliga att ladda ner och läsa på VaidoCities webbplats. Så det är bara att botanisera och ta del av vad man har tänkt så so far. Och eftersom det kommer att bli en ny reviderad version av klimatkontraktet för detta revideras varje år i december så kommer det för de här nio Så när de går ut och berättar om att nu finns ett kontrakt i Adyada så kommer de ändras i hela tiden, tydligen. Varje år i december så kommer de alltså lägga till uppdateringar om detta ända fram till 2030, då, antar jag. Man kan säga att eh, Viable Cities är med i en satsning som heter Net Zero Cities som är en central satsning i denna Mission Climate Neutral Cities. Och Det är alla en del i att ställa om enligt den nya gröna given inom EU till att EU, Europa ska kunna bli klimatneutralt 2050. Och Net Zero Cities handlar bland annat om att ta fram ett klimatkontrakt på EU-nivå som då ska hänga ihop med det som vi gör på nationell och ända ner till lokal nivå i Sverige. Här har vi tre extremt intressanta områden. Hur kan digitalisering och digitala verktyg bidra till klimatomställning och hållbarhet? Jag som älskar all form av teknik älskar när det kommer nya tekniker och när man digitaliserar rätt saker. Digitalisering kan vara en helt ett helt fantastiskt verktyg för människor, för människors företag när de används rätt så att människan själv har kontroll över de här sakerna. Men det är alltså inte så som man vill använda detta. Hur kan digitalisering och digitala verktyg bidra till klimatomställning och hållbarhet? Hur kan medborgare och civilsamhället bli medskapare i klimatomställning och stadens framtid? Och tre. Hur kan investeringar mobiliseras och finansiella flöden riktas om för att göra städer klimatneutrala och hållbara? Intressant. Choice of words. De här tre områdena där vi behöver stärka vår förmåga för att kunna snabba på klimatomställningen. Där var det igen. Snabba på, snabba på, accelerera. Här har vi klimatsmart mobilitet 2030. Ser du på bilden? Det var det här jag eh, pratade om som kommer från 15 Minute Cities. Här är en väg runt om en stad där man rör sig på cykel, man rör sig på elfordon av olika slag eh, och man går och så vidare och så vidare. Accelerera. Här står det igen. Accelerera omställning till klimatneutral mobilitet i städer. Och det här är. Eh, ett samarbete med innovationsprogrammet Drive Sweden. Jag ser i kameran att det är lite ljust, men jag vill verkligen ha dörren öppen. Om jag stänger dörren då kommer jag dö i det här rummet. Det är så varmt. Solen ligger rakt på så du får stå ut eller ta på dig solglasögon om du ska se den här videon och det är för ljust. Här har vi en klimatomställning i städer globalt. För kom ihåg, ingenting som vi gör i det här landet är någonting som vi själva har kommit på och bestämt, utan det hör alltid till en global agenda som innebär att vi tillsammans ska göra saker. Vi tillsammans. De kallar det samarbete. De kallar det en massa olika saker, men det handlar om att vi alla ska gå åt samma håll som kontrolleras av några få. I den här introduktionen, eller är det i klimatfrukosten som jag ska visa snart, så pratar de om hur många människor som bor i städer jämfört med hur många som bor ute på landet och hur många fler som kommer bo i städer de närmaste åren. Hur vet de det? Är det baserat på någon form av eh, statistik där de flesta som bor ute på landet lämnar sina eh, landställen eller hem utanför staden och vill flytta in i Läge i städerna? Det tror jag inte. Men däremot vet jag återigen någonting World Economic Forum har pratat om och skrivit om att man försöker få in alla människor i städerna för att det är där allting händer. Det är där allting är automatiserat. Här är internationella samarbeten. En som heter Nordic Transition Partnership. De ska påskynda omställningen till klimat. Nu. Undrar hur många gånger alltså som jag hade tagit en shot varje gång som jag har läst ordet påskynda eller Eh, göra det snabbt eller eh, någonting av de här skynda på, skynda på hurtiga orden. Då hade jag varit svinpackad nu. Påskynda omställningen till klimatneutralitet i små och medelstora kommuner i Norden. Sen kommer Climate Smart Cities Challenge. Och om man sätter ordet Challenge efteråt så låter det jättespännande, visst? En global innovationstävling där syftet är att lösa klimat och hållbarhetsutmaningar i fyra städer. Sen har vi DUT, Driving Urban Transition och PED Positive Energy Districts. Kommer du ihåg att det heter distrikt när det gäller de här C40 städerna? De här 15 minutersstäderna städerna. Då är det olika distrikt som en stad består av. Det är de här 15 minuters områdena. Det är ditt distrikt. Vad känner vi en ordet distrikt ifrån också. Jo, hunger games. Häng med! Biblecities.se Så här kan du hålla koll på det. Här har de en klimatfrukost. och de bjuder in projektledare från de här. Från tre olika städer tror jag. Jo, här har vi Klimatfrukosten. Gästas av John Holten, föreståndare för K2, Ida Boman, miljöstrateg på Järfälla kommun och Sandra Viktor, projektledare för klimatneutrala Linköping 2030. Utveckla kunskap och nya idéer om hur man kan använda kollektivtrafiken som ett medel för mer hållbara städer och regioner. Pandemin var ju en stor utmaning för oss alla, men inte minst för kollektivtrafik. Här har vi det. De använder pandemin som ett startskott för saker? There said it. Man tappade ju väldigt mycket resenärer, man stod inför väldigt stora utmaningar och eh, det innebar ju också att det fanns en, ett möjlighetsfönster för att eh, tänka i nya banor, ifrågasätta gamla sanningar eh, och se om det någon annan väg framåt för kollektivtrafiken. Och vilka var era liksom, huvudsakliga slutsatser av det här rådslaget? Om du skulle sammanfatta några huvudpunkter kring vad ni kom fram till? Mm. Ja, men alltså, vi, vi trycker på att man behöver jobba på flera fronter. Man behöver jobba med Mer fokus på tillgänglighet snarare än mobilitet. Att skapa även resfri tillgänglighet så att människor får tillgång till saker men inte nödvändigtvis behöver driva eh, Resfri tillgänglighet. Vi behöver jobba mer med den aktiva mobiliteten. Eh, och Vi behöver också jobba med det som vi fokuserade mest på då i den här rapporten. Vi behöver tänka nytt kring det kollektiva. Ja, men det kan ju till exempel handla om, om, om delad mikromobilitet i form av elsparkcyklar eller andra typer av, av mikromobilitetstjänster som vi kan dela med varandra. Det kan handla om bilpooler eller olika typer av bildelningstjänster. Alltså den typen av, av delad mobilitet som vi inte idag kallar för kollektivtrafik, men som också bygger på idén om att vi samsas som fordon, vi samsas om mobilitetsresurser, eh, snarare än att vi sitter och äger de här sakerna själva och också kunna göra det utan att behöva äga ett eget fordon, en egen bil. Det handlar ju också om då att, att inkludera alla i samhällets utveckling. Något som vi försökte lyfta i det här rådslaget var liksom att tänka kring vad är det för samhällskontrakt som finns idag när det gäller effektivitet på resor och, och transporter? Vad är det för kontrakt mellan oss individer och samhället? Och, och, och Det samhällskontrakt skulle jag vilja mena idag är väldigt mycket att, att vi när vi vill kan resa vart vi vill så länge vi har tillgång till en egen privat bil. Det är mycket det som vi liksom bygger upp transportsektorn kring och har, har gjort under många, många år. Eh, och det sträcker sig liksom långt tillbaka in på 1900-talet. Och Det där samhällskontraktet tror jag att vi behöver liksom omtänka. Vad är det egentligen vi ska sträva efter i samhället och hur ska den här relationen mellan samhälle och individ se ut? Och då tror jag att man måste tänka mer i termer av Tillgänglighet och också tillgänglighet även utan den egna bilen. Eh, och liksom bygga upp ett samhälle med det som, som bas. Först och främst måste vi synliggöra de normer och värderingar som präglar hur vi gör saker idag. Alltså, vad är det som är business as usual? För Det är väldigt starka krafter kopplade till att fortsätta göra på samma sätt som vi har gjort historiskt. Vi måste synliggöra dem, vi måste problematisera dem. Eh, och så utifrån det måste vi försöka se, kan vi göra på ett annat sätt? För det, vi måste problematisera saker, hur vi gör dem idag. Vi måste förstå att det är ett problem så att vi kan förändra det. Problematisera, bra ord. Det tror jag mitt medskick här skulle, är att vi, vi måste tro på möjligheten att kunna förändra. Att mm. framtiden är inte är ödesbestämd utan vi kan genom aktiva beslut i kommuner, regioner, företag och så vidare vara med och forma en annan framtid. Men då kräver det att vi gör saker på ett annat sätt. Så de har alltså en del sådana här klimatfrukostar och jag föreslår att du ser hela den här för här pratar de om att Ja, vi är vana vid att kunna resa hur vi vill och när vi vill och det, det är någonting som vi ska tänka i nya banor kring. Varför? Varför har vi fått för oss att vi ska kunna resa var vi vill och när vi vill och när det inte är hållbart och så vidare? Så nu börjar man prata om de här sakerna för att, det sa de också, förändra beteenden, det vill säga förändra ditt beteende genom att få dig att förstå och tänka att ja, men, Ja, varför tar jag för givet att jag ska kunna resa hit och dit och så vidare och så vidare? Ja, så det är tydligt vad man är ute efter om man säger så. Och jag föreslår att du ser hela den här och gå in på hemsidan. Läser mer om det här och kopplingarna till 15 minuters städer och smarta städer och så vidare. Allting är egentligen ett och samma. Det är olika projekt med olika grenar. Det är olika saker som händer samtidigt, men där målet, det visar de också på en bild. De visualiserar det här på en slide hur allting går mot samma håll. Det är just detta som man inte ska gå förvirra sig kring. Återigen, om du är ny här och det här är den första videon du ser och du har massor med frågetecken. Gå tillbaka och se några av mina tidigare videor. Jag har en spellista som jag håller på att skapa upp nu där jag ska gå in på saker från grunden för dig som håller på att vakna, för dig som håller på att börja gräva där du står för att se. Vad är det egentligen som inte stämmer och varför stämmer det inte? För dig som har gått den här vägen med kanske masker och vacciner och alla sådana saker och känner att det här är ingenting jag kommer göra nästa gång. Det är ingenting jag vill ägna mig åt mer, för det funkar inte för mig. Och nu har jag en massa frågor så hoppas jag att jag kan svara på några av de frågorna. Men framförallt kommer jag att göra så att du får ännu fler frågor och det är bra. Det är bara genom att ställa frågor som vi kommer vidare och som vi kan komma fram till andra saker. Ställ frågor. Fråga varför? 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 Hela tiden tills du kommer till kärnan. För dig som håller på med de här sakerna eller vill hjälpa någon annan att komma fram till sakerna så finns det ungefär 70 personer i den här boken som har förklarat hur de började ställa frågor och varför, vad som ledde dem dit. Så Den här går att beställa på aidareva.com. Och så går du bara in på Handbok för uppvaknande. Och här kommer du få många svar på frågor. Det är svar på frågor som jag hade när jag höll på att vakna och när mitt liv fullkomligt blev kaotiskt och jag stod där och förstod ingenting. Med det sagt. Gilla videon. Följ. Prenumerera. Alla de här sakerna du vet som behövs för att vi ska få människor att se och vakna och ställa frågor. Låt ingen servera dig svaren. Ställ frågor hela tiden. Leta själv. Läs själv. Ifrågasätt allting. Tack för mig. Hej då!